Nu ska vi ta oss tillbaka till 2005. Och det är svårt att tro det, men de här små liven tar faktiskt studenten om ett par veckor. Så vi passar på att säga grattis i förskott och lycka till i livet. Hej och välkomna till TV Tillberga. Varje år har Kvarta som tradition att ha plats på scen. Och då får barnen chans att uppträda med precis vad de vill. Över till mig själv och Robin. Hej och välkomna till Plats på scen. Jag heter Sara. Jag heter Robin. Vi börjar med en scen över kommande revy. Vi kallar den Läggdags. Välkomna upp på scen Jessica och Nelina. Vad
Varsågod, men spill inte nu. Smaka då, det smakar kaffe. Nej, jag spiller! Hårdrock med Rasmus och Kristoffer från Tillberga med Kiss. Oh,
Monday night, thinking of last night, taking off my makeup, remembering the taste of the land. Hejsan! Elvis heter jag och jag har nyligen flyttat hit till Tillberga från Uppsala för ungefär ett par månader sedan. Jag har ju ett städföretag som heter Elvis Aquastäd. Jag har startat eget för ungefär 2 år sedan och vi har ju flera olika tjänster som till exempel fönsterputs, flyttstäd och hemstäd. Vi är ju 3 stycken som jobbar och det är mest jag som håller på med fönsterputs medan de andra hjälper till när vi har lite större jobb som flyttstäd och hemstäd. Just nu har vi en kampanj på fönsterputs, alltså 20% rabatt. Och kolla gärna på min hemsida, då får ni se flera olika erbjudanden vi har. www.elvisaquastad.se. Naturligtvis har vi också RUT-avdrag som innebär att ni betalar bara halva pris. Jag har ju bott i Sverige i ungefär 5 år och enda grejen som jag eventuellt inte tycker om är ju vädret, alltså klimat, som verkligen ibland eller ofta kan påverka en kanske att vara på bra humör. Och har man dessutom smutsiga fönster, då blir det bara ännu värre. Så jag skulle gärna rekommendera att har du smutsiga fönster, så ring mig. Jag fixar ju det.
Välkommen till nya Rallarosen. Rallarosen, oemotståndligt god. We'll be right back.